Ja, Peter, försporten ser ofta vunnit heiersmärs, inte lägen, men ofta är det kanske eisen i kraft av, man kan säga styrke vi spelar som inte har som daglig gång i färgen. Nu har man senast inte lägen menta ett lig som först och främst så det inte alltid till åkare unga spelare. Hur så länge är det människor kommer nu? Jag hade vi sitter det bästa här, vi är som inte ner, tar fram för 2-1-3-2 mot Grönland och det är just att det kommer som så länge nu. Det är vant vi över Åttalanda, det kappingar och det är nägg Åttalanda nu så står det. Så vi är väl över halvdelen. Och det ser resten ut till att kvinnor är öliga väl av det. Det kanske ofta blir trubbelation att kvinnor så gärna lika för sig är äckliga väg. Ja, det var åttan halta ludsen åttan men nu är det som väl vi är öliga så för det är det. Det är att förska li är manna vi förska spelarna det är inte något som hör eller så tydning för bredden och tillgången och hur de unga lägarna. Ja, så hvis man ska ha en bredd i förrjun så må man ha ett allandsliga så upp till och ta landsligslägaren skulle vara i första kappingen ja. Så det är så tydning. Men än är det kanske jag petti ett mål och vi såg förringar vara upp på kappas om hejersmästarna. Jo, det är det nog. Det ska gänga som en snor hvis vi skulle få några lika precis till dem så. Så det är ganska usnäga för långt ju är. Men hinner så kan vi säga att äldste lägaren så för ju är 20 år gammal. Så framtiden är ganska här. Och Borden så man spela till att du spelar själv till det värst. Han pamplar gammal. Sista tredje ja, så vi då några här.